Det blev Hanna Hedlund och kören från Bollnäs som tog hem körslaget. Och de lovar att släppa loss under kvällen. Plus att det här inte är det sista av samarbetet. Ja, det känns ju helt fantastiskt jävla skitkul. Jag är så glad. Du sitter ner. Är du knäsvag? Har det varit jobbigt här? Ja, det har faktiskt varit en jobbig kväll. Men inte så mycket för att... Eller jag ska inte säga att man inte ville vinna, för det ville vi, så in i helskotta. Men också berg- och dalbana. Jag vet inte vad det har varit med mig, men jag har på att börja gråta flera gånger. För att nu är det liksom på något sätt sista veckan. På riktigt, alltså det har vi vetat det. Det här var sista veckan och det blir så mycket känslor. Och det, ja, vad konstigt idag. Men helt makalöst. Vad kommer du och kören att göra något fortsatt samarbete? Kommer man kunna se er någonstans? Ja, vi har redan nu... tre spelningar inbokade i trakterna kring Bollnäs. Så vi kommer att vara på Orhalla och Freluga trädgårdscafé. Och det kommer säkert att bli mer grejer efter det här, tror jag. Men framförallt så kommer vi att hänga. Vi har ju liksom blivit en familj. Det är ju systrar och bröder allihopa här. Det bråkas och tjafsas och pussas och kramas. Det är bara... Ja, det är fantastiskt. Hur ska ni fira den här segern? Vi har sagt att vi har inte festat på 2 månader nästan. Och hälsingar, det är som en bomb. Så bara, vi kommer att vara livsfarliga kväll, tror jag. Vi börjar där ute så får vi se vart det tar vägen. Man ska hålla sig undan ikväll alltså. Om man inte vill ha skitkul, då ska man vara med oss.